Hej hej och hjärtligt välkomna ska ni vara till en ny video här på min kanal. Vad var det jag skulle säga nu då? Det glömde jag bort. Jag skulle bli fan. Jag tänker inte ta om det där introt heller, men det blir ett till Lego Race. Och vi kör Lambon. För det är ju den som gäller så att säga. Även om inte det är en Lego bil, men det är en bra bil och vi vet vad den klarar. Så ja, håll till godo. Här kommer Lego Race med min Lambo. In i smeten. Det är fyrhjulsdrift på den här också nu. Och jävlar vad vi blöser om allting. Satan. Men flytta på dig. Oj. Nej. Fan. Nej, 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 nej. Fan. Så går det. Åh. Ja, vi klarade den där i alla fall. Oj, jävlar. Första plats. Eller först. Jo, vi ligger på första plats nu. Men mycket kan hända. Mycket kan hända. De andra har ju... Nej. Oj. Nej, för jävlar! Åh! Oh. Åh, oh, shit. Där var jag nästan på väg att få hjärtinfarkt. Hjärtat i halsgropen i alla fall. Satan vad slirigt det var. Då skulle man haft någon typ dodgen eller någonting. Kör då. Och nu kommer de. Jag fick för mig att de låg precis hack i helmen. Men det gjorde de inte. Ja, jag älskar min Lambo alltså. Shit. Vi kan chilla lite med farter och sånt där faktiskt, så vi i alla fall kan behålla bilen på banan. Oj, hoppsa. Ja, oh. Ja, det var snyggt. Jäklar, shit vad coolt. Så det blir till att man inte hamnar i så jävla höga farter, så man ibland så kan man ju hamna utanför. Men vad fasen, vi är klara med racet redan. På första plats. Ja, det där ska vi vara helt, eller helt och helt, jävligt nöjda med tycker jag ändå. Lambon är nog en av de bästa bilarna som jag nog har i mitt garage här i Forza. Garanterat. Tycker det här var kul, glöm inte att tumma upp videon och släng en kommentar, säg vad ni tyckte. Tryck på prenumerera-knappen, gör det, det kostar ingenting. Då får ni lite notiser när jag lägger upp nya videos och även också om jag kastar mig ut och börjar streama live här på YouTube. Så det kan jag varmt rekommendera. Men till nästa gång, ha det så bra. Puss och kram. Hej!